Välkommen Björn Liljeblad. Tackar. Att berätta för oss vad du har tagit reda på. Ordet är ditt. Tack Charlotte. Då ska vi se. Då så. Ja, jag heter Björn Liljeblad och är här med Melanie Klein också från Östergötlands museum och ska presentera en förstudie till ett större projekt som vi fick beviljat för här vid årsskiftet ungefär, som handlar om det handlar egentligen om hur kulturhistoriska museer kan arbeta på ett bättre sätt mot lärare. Och det vi har undersökt är dels liksom hur lärare hittar sitt material och sitt digitala material till sin undervisning på kulturhistoriska museer. Men också generellt skulle jag säga att vi har breddat det lite grann under den här förstudien. Och vi har också tittat på användandet. Lite grann har vi också gått in på hur man ser på framtiden, vad man har för liksom behov och önskemål. Så det finns det också en lite visionär del i den här också då. Som sagt, det är jag och Melanie framförallt som har jobbat med insamlingen av de data som vi kommer att presentera idag. Och syftet har jag beskrivit lite grann här tidigare. Vilka möjligheter och utmaningar som lärare ser med att använda digitala lärandesurser som komplement till eller som ersättning för museibesök. Och då kan jag säga att det här är ju liksom den ena delen av det här projektet. Bodil Axelsson, som också är den som jobbar med, som är forskningsledare för det här projektet, hon jobbar med en forskningsöversikt, en kunskapsöversikt. Och det kommer att presenteras vid ett separat seminarium som, om jag inte minns helt fel, var den 15 maj. Då man kommer att ta del av liksom vad tidigare forskning säger om just det här området. Och den metod som vi använt oss av, och den är någonting som kallas för framtidsverkstäder. Och det här är en slags workshopsmetod som har använts bland annat inom statlig och kommunal verksamhet på regionnivå. Jag har inte sett så mycket i universitetssammanhang tidigare, men det är möjligt att det har använts på det sättet. Och lite generellt kan man säga att man jobbar med en fas där man med en grupp som man har att hantera, eller som man jobbar med, jobbar i en kritikfas, alltså där man försöker få fram fördelar och nackdelar, så det är inte bara negativ kritik utan också positiv kritik. Alltså vad fungerar inom ett visst område och vad fungerar inte? Vi hade tänkt i det här förstudien att vi inte skulle jobba så mycket med visionsfasen, men som ni kommer att se sen i den här presentationen så är det så att vi kommer obönhörligen in på det här med lärares önskemål och visioner. Men det är någonting som vi kommer att fördjupa under den här, så att säga, fortsatta studien som nu kommer liksom att ta 3 år som vi kommer att jobba vidare med. Vi har jobbat med nästan hela skolväsendet. Vi har haft 3 grupper med lärare bestående av 28 SO-historielärare som då är årskurs 3-6. Vi lyckades inte fånga de allra yngsta, hittade inte grupper där. Vi har 7-9 och gymnasieskolan. Och det har tagit ungefär 2-3 timmar per framtidsverkstad som då har spelats in digitalt och sen transkriberats digitalt också då. Och det är ju någon slags transkribering slash manuellt där man gradvis, man hör så att säga den digitala filen och så får man läsa och så får man rätta efterhand, för ibland gör de här digitala programmen inte riktigt rätt. Så det har varit vår, så att säga, vår undersökningsmetod i korta drag. Och nu har jag lagt upp den här presentationen så att vi först tittar på hur lärare faktiskt hittar fram till sitt digitala material. Alltså hur hittar de dit och hur upptäcker de oss överhuvudtaget? Själva grundproblematiken här har ju varit att det idag produceras ganska mycket, så att säga, digitalt material riktat mot skolans verksamhet och framförallt mot lärare då, och skolans undervisning. Men som av olika skäl då, ibland ofta okända skäl för oss, inte antingen når fram, det hittas inte, eller också används det inte av andra skäl som jag tänkte vi ska kika på lite grann sen då. Och när vi då har liksom jobbat med de här framtidsverkstäderna så är det ganska tydligt att lärare är ju som alla andra egentligen. De jobbar på samma sätt som vi gör många gånger kanske. Att när man snabbt vill ha svar på en fråga så googlar man helt enkelt.
Och det här kräver ju att vi från museernas sida jobbar med sökmotorsoptimering, för att jag kan säga att om man googlar på östgötsk historia så är det inte Östergötlands museum där vi kommer ifrån som i första hand dyker upp, utan det är ju andra typer av sajter helt enkelt, då, både bra och mindre bra. Så vill vi så att säga vara med i att hamna högt upp på träfflistan, så måste vi också jobba på något sätt med sökmotorsoptimering. Och det är lite knepigt, för sökmotorer förändras hela tiden, skapar nya regler, och det gäller sig hela tiden att man har liksom en informationsavdelning och en kommunikationsavdelning som kan och vet hur det här fungerar. Facebook gjorde för ett tag sedan om sina algoritmer, som ni säkert kanske känner till, ni som använder det, som gör att de sätten att nå ut med liksom information om vår verksamhet förändrades ganska radikalt egentligen. Man fick börja om lite grann från början. Naturligtvis mun-mot-mun-metoden är jätteviktig. De ger varandra och tar tips av varandra. Så att här är det jätteviktigt att man har ett bra rykte som museum och ett bra renommé. För att får vi ett dåligt rykte så är det sånt som sprids väldigt snabbt. Och det var någonting vi förstod av de här workshopsen. Så museer har ju generellt sett via de undersökningar som har gjorts visat att vi har en hög legitimitet. Vi har en hög trovärdighet hos våra gäster eller våra brukare, eller vad vi ska kalla det för. Och lärare går ganska mycket. Det har de här workshopen visats. Även om de ska användas med viss försiktighet, eftersom det är en så liten undersökningsgrupp. Så har legitimiteten hos den museet eller den kulturarvsaktör som man besöker väldigt, väldigt stor funktion. Litar man på en plats och har en uppfattning om att den är bra och trovärdig, så går man hellre till den än till någonting annat. En del lärare pratar om att man har hittat oss via marknadsföring. Och då har vi inte bara frågat om Östergötlands museum, utan generellt hur man hittar till museum. Men då är det också liksom väldigt riktade marknadsföringsinsatser som har gjorts. Bland annat mot skolplattformar som SO-rummet etc. Och det finns en del andra som är lite halvprivata också. Den är också privat så vitt jag förstått egentligen. Så att det gäller att finnas, om man vill marknadsföra sig så måste det vara riktat. Precis som med andra grupper egentligen, så det är inget konstigt. Utan att det är fullt naturligt att precis som med andra yrkesgrupper ska man finnas på de sidor där lärare faktiskt rör sig. Facebookgrupper, andra sidor, alltså det finns stora Facebookgrupper där vi borde vara, där Östergötlands museum till exempel inte är idag. Väldigt få museer är på de här lärar-Facebookgrupperna som används väldigt mycket. I vissa fall så söker man på museers hemsidor, men det är faktiskt ganska sparsmakat. Det var väl en sån här krasst uppvaknande för både mig och Melanie när vi workshoppade med de här lärarna, att det faktiskt är så att man är ju inne på en del stora statliga museer. Och då är det Historiska museum, Forum för levande historia, som i och för sig inte är ett museum, men Förintelsemuseet, etc. etc. Så det är de här liksom stora giganterna, och som också har haft lång tid på sig att jobba med digital marknadsföring, och så vana vid det här. Så här ligger mycket legitimitet och vana bakom, skulle jag tro. Att man gör på det sättet. Och så är det här då, att det ska vara lätt att hitta. Man får inte bädda in sina digitala kulturarvsbitar långt in på museers hemsida, för att det här kommer kännas, jag kommer koppla det sen till tidsaspekten som är väldigt viktig för lärare också, som anger som ett viktigt skäl för hur man väljer sitt material. För material som göms undan långt ner i museers delsidor uppfattar man inte som positivt, utan det ska vara lätt att hitta till oss. Och då har jag valt att dela upp, för jag börjar se lite linjer, eller vi har börjat se lite linjer i det här, vad som ligger till grund för de val som man gör när man väljer sitt digitala material från Kulturhistoriska museum. Och dels kan man se att det handlar väldigt mycket om didaktiska överväganden. Och jag ska återkomma till det sen. Det handlar om tidsekonomi. Alltså lärare är en grupp som är väldigt tidspressad. Det handlar om, och dels är det
just tiden och sen det didaktiska kopplat till styrdokumenten är väldigt, väldigt viktigt. Och det är ju kanske inte så konstigt, för att jag tror inte att lärare någonsin har haft varit så målstyrda som man är idag. Så de, även om man i 22-ans läroplaner har tonat ner det här, så är det ändå väldigt, väldigt mycket mål och kunskapsmål som man har att förhålla sig till hela tiden. Både på grund- och gymnasieskolan. Och ont om tid. Och en annan som var lite så här, som poppade upp här under våra workshops, var att det var ganska många frågor som handlade om tillgång till licenser. Och här har det med både juridik och ekonomi att göra. Men vi ska återkomma till det strax. Och dels när det gäller dem, om vi börjar med de didaktiska övervägandena, så kan man säga att lärare väljer helt enkelt digitala resurser som har en god förankring från början i skolans kurs- och ämnesplaner. Det här är någonting som återkommer hela tiden bland de här 28 lärarna på alla nivåer. Och jag tror att det här har blivit viktigare än någonsin i och med att lärare mäter så mycket mot de här kunskapsmålen idag. Och det vet ju alla som har barn i skolan, att det här är någonting som man liksom lyfter hela tiden. Så därför så tickar man av helt enkelt de här kunskapsmålen som finns i styrdokumenten, i kurs- och ämnesplaner. Och om vi inte alls förhåller oss till det, utan hittar på saker som vi själva tycker är intressant och verkar bra, men som inte harmonierar på ett bra sätt med styrdokumenten, då kommer vi aldrig ha någon chans egentligen att nå fram till lärarna som målgrupp. Det är min övertygelse. De ser gärna också att det material som presenteras från museerna ska vara utformade som arbetsområden. Man är mindre intresserad egentligen av enstaka lektioner om det inte är så att man själv vill bygga, liksom, att man ser det här från början som att vi utgör en del i en större helhet. Men man vill gärna liksom att det ska finnas liksom ett tydligt liksom tänk kring lektionsupplägg etc. och ett helt arbetsområde, hellre då än alltså flera lektionsupplägg som ingår i ett större arbetsområde. Så. Man är också intresserad av digitala databaser som man själva då kan användas i undervisning, alltså i form av källmaterial. Det är inte så många år sedan man skrev in det här jättetydligt med att elever ska jobba med källmaterial i styrdokumenten. Det har ju funnits 10-15 år nu ungefär. Och där efterfrågar man också mer hjälp att hitta de här materialen, och där är ju faktiskt museer och arkiv väldigt duktiga på det här. Många museer har ju arkiv idag, och här tror jag verkligen att vi skulle kunna nå fram och erbjuda ett alternativ och ett erbjudande som lärare har möjlighet att använda sen också. Man vill att det material som vi så att säga erbjuder ska kunna möjliggöra konkretisering och fördjupning. Så man har läroböcker, och man vill också då ha så att säga material som kan fördjupa det här, särskilt inom områden som kanske vi är specialister på. Och vi har ju våra egna särområden beroende på vilken typ av museum vi faktiskt är. Som Östergötlands museum är experter på östgötsk historia. Och det är ju naturligtvis en styrka som man kan omvandla till någonting bra som kan öka användbarheten för lärarna då. Men som sagt då, konkretisering och fördjupning är någonting som man också liksom vill ha då. Och så är man inne på det här att ska vi liksom leverera ett material som lärare använder, ja, då ska det utgå ifrån någon, eller i alla fall på tydligt sätt gå att koppla till de här didaktiska grundfrågorna som har att göra med vad ska vi undervisa kring, hur ska vi undervisa och varför ska vi göra det. Och man vill också att det ska ha en struktur som bygger på före, under och efter ett besök. Om det är så att man faktiskt planerar ett fysiskt besök på museet också. Så att ska man vara lite elak, så är det ju någon slags liksom, det får inte vara allt för liksom, får inte vara lösningar som tar för lång tid att sätta sig in i, utan det ska vara liksom ett ganska klart och tydligt upplägg från början. Man vill också ha tydliga lärar och, skulle jag lägga till, elevhandledningar också. Det är någonting som är en styrka som gör att man använder materialet hellre än andra material då. Och den sista punkten här har jag skrivit fram som att det ska ha en tydlig skolingång på hemsidan.
Och det skulle man kunna säga, det är en slags handslag till läraren när den kommer in på sidan. Det är många museer idag som är jätteduktiga på det här. Om man tittar på Historiska museet, om man tittar på Hallwylska som ju är en del av Historiska, så har man tydligen, har man väldigt tydligt jobbat med det här att skolingång, alltså det finns en ruta där man direkt liksom får ett handslag att, som visar att man som museum väntar på att läraren ska komma dit. Jaha, du här nu, välkommen, jag har väntat på dig. Och sen tydliga liksom delar i det här hur man, där man presenterar alltså vad vi har för typ av erbjudande. Och då tror jag att man ganska på ett tidigt stadium ska visa medvetenheten kring att vi faktiskt har förstått det som jag just har presenterat med vad, hur, varför, före, under och efter besök och så vidare. Och att det finns en helhet oftast i det här då. Ja, här blev texten lite liten. Ni får ju be om ursäkt här. Man frågar också efter material som är tydligt riktat mot historiebruk och källkritik. Alltså där vi har liksom tänkt innan som museer kring ett färdigt upplägg som har med de här frågorna att göra. Och där är ju också sånt som har dykt upp senare i kursplanen, i alla fall blivit tydligare framskrivna. Jag tror det var i elvans någon gång det här blev riktigt tydligt framskrivet. Och det här är frågor som man har jobbat med ganska länge, men fortfarande tycker det är ganska svårt hur man ska jobba med det på ett praktiskt sätt. Och jag tror att det här är sånt som faktiskt vi på museerna är faktiskt ganska bra på. Så att det här är ett sånt erbjudande som går lätt att paketera egentligen, men medvetenhet kring det då. Man frågar också efter, och det här tycker jag är lite extra intressant. För det finns nämligen forskning som visar att när lärare använder digitala läromedel så har de tendenser att använda det på ett väldigt traditionellt sätt. Och man drar inte nytta alltid då, eller i alla fall, av de här liksom lullullet, det här extra, det här förstärkta materialet som finns i form av frågor, lite korskopplingar i text och sådana saker som kan finnas i e-böcker, e-läroböcker då. Och lite grann tycker jag vi ser i våran undersökning att det är någon slags den förlängda läroboken man frågar efter. Man vill ha texter som kompletterar läroboken. Och det finns lite olika skäl till det här. Men bland annat då så tycker man att museer är duktiga på att formulera texter som är lätta att läsa. Alltså det här läsa lätt texterna. Och man brottar ganska mycket med vad man själv uppfattar som, men också forskningen visar att läs- och skrivkunnigheten faktiskt går ner. Så att böcker som man har kunnat använda tidigare upplever man det i alla fall som är allt svårare liksom att få elever att ta del av. Det här tycker jag är en svår fråga. Då kan ju vi fundera över lite liksom från museernas håll hur vi vill förhålla oss till det. För att läsa lätt är ju bra. Men att inte vara duktig på att läsa är ju inte sådär jättebra, tycker jag. Jag vet inte om det är våran roll att fylla det glappet, men på något sätt måste vi möta den utmaningen också. Frågan är hur vi gör det. Man vill också ha åskådliggörande material, alltså tidslinjer eller digitala hjälpmedel för att skapa tidslinjer och grafer och så vidare. Det känns lite grann som att vi idag på museerna kanske inte riktigt besitter den här kompetensen att skapa de här hjälpmedlen riktigt. Tidslinjer kan vi vara bra på att jobba med, men just att skapa digitala hjälpmedel, det är ju kanske inte riktigt våran kompetens. Digitiserat material återkommer hela tiden. Det är bilder, texter och källor. Och då handlar det om att man själv skapar så att säga undervisningen. Där blir vi bara liksom ett instiktsprogram kan man säga. Där det handlar om källmaterial, bilder. Vi pratar om det här med tidslinjer och då är det ju framförallt museer, man använder lantmäteriet, arkiv, digitaliserade tidningar var några som kände till och digitala databaser som man då kan låta eleverna själva arbeta i. Men som också till stora delar det här materialet finns också på många museer idag, eller utgår från museerna. Encyklopediska verktyg är ju inte våran del egentligen, utan det är ju sånt som, men det används väldigt, väldigt mycket just för att aktivera eleverna. Och då är det Nationalencyklopedin och Nationalencyklopedin Junior som man använder. Och det är för att hämta in fakta då. Gapminder var ett sånt här som man använder, som man bland annat bygger på historisk statistik.
Och så är man intresserad av upplevelsebaserade resurser, alltså sånt som på något sätt skapar intresse. Och det är den utmaningen, jag själv lärare från början, det är den utmaningen man har som lärare, just det här att få elever att liksom fatta tycke för det här ämnesinnehållet på något sätt. Och där tänker jag att vi är ganska bra på det här med att skapa upplevelser. Så det är ju någonting som egentligen är en fördel för oss. Frågan är hur bra vi är på att göra det digitalt, men vi kan säkert bli det om vi inte är det redan idag. Här efterfrågar man bland annat digitala visningar, och det här har att göra med att många liksom lärare upplever idag att man inte har tid att besöka ett museum fysiskt. Och det kan finnas flera olika skäl till det. Ibland tror jag att det har att göra med att det är någon slags... man upplever det som mer jobbigt än vad det själva verket kanske är. På vissa sätt kan det vara det också. Men jag fick också indikationer på att det fanns på vissa skolor så var det så stökiga klasser att man upplevde att man helt enkelt inte orkade åka iväg med sina elever, för man trodde att det skulle bli för rörigt och kräva för mycket personal. Sen är man också intresserad av immersiva digitala upplevelser. Det var inte så de formulerade, men det var så vi tolkade. Och det är liksom 3D-vandringar och så här saker när man liksom på något sätt dyker ner i en historisk miljö. Och det där är väl någonting som ligger kanske i framtiden. Ligger i framtiden och som vi kommer att kunna jobba med mera sen. Jag går vidare. En annan viktig aspekt, det är tid. Och det här, har man jobbat i skolans värld så vet man att tid är allting. Lärare idag är så tidspressade. Ibland ser de att jag hinner nästan inte undervisa för att det är så mycket administration. Och det är någonting som har diskuterats mycket i skoldebatten också. Men det här är också viktigt för oss att ta hänsyn till. För att en sak man lyfter fram är att sidor som inte är lätt navigerade, det släpper man direkt, för man har inte tid med det. Så att man måste ha, vi som museer måste ha en direkt och lätt ingång som gör att det är lätt att hitta, och det här handslaget ska vara tydligt till läraren. Så att vi visar på tidigt stadie att här möts då en sida som har en hög användarvändighet. För det är jätteviktigt. För tålamodet är så att säga ganska lågt egentligen, beroende på att man är så tidspressad. Användbarheten, och då menar jag inte användbarheten i form av alltså interface och sådana saker, utan snarare liksom användbarheten att det måste finnas ett material som är lätt att hitta. Och det där som går ett stoff helt enkelt, ett ämnesstoff som är så pass lätt att hitta att det inte tar för lång tid helt enkelt. Och det där kräver ju en stor kunskap från våra tal om skolans styrdokument. Så att, och då återvänder ju till det här att vi ska kunna fungera, det vi presenterar ska kunna fungera både som en del och en helhet i skolans undervisning, oberoende av vilket stadie vi pratar om. Och vi måste också så att säga infria våra erbjudanden om vi väl har gjort dem så att säga. Om det finns någon slags, att vi sänder ut signaler att här kan du göra det här och det här, då måste man också kunna göra det sen. För annars bygger man upp det här kanske inte alldeles så goda ryktet om det är svårt att hitta dit. Och tänker vi på att lärare pratar med varann, så är det här extra viktigt för oss naturligtvis, för att vi ska få ett gott rykte och vi ska bli en digital plats dit lärare faktiskt vill komma. Och en annan sak som är jätteviktig som dyker upp hela tiden är den digitala hållbarheten. Man vill inte att vi ska skicka upp, alltså museer får ju ofta chans att prova digitala lösningar med hjälp av projektpengar. Men sen tyvärr då när projektpengarna tar slut, ja, då stängs projektet ner. Vi hade ett sånt projekt som heter Broar till historien på Östergötlands museum. Där lärare la in väldigt, väldigt mycket tid tillsammans med mig. Då bland annat som då på den tiden jobbade på Linköpings universitet. Ihop, och det var, den här plattformen låg då på Östergötlands museum. Den släcktes, den finns fortfarande kvar, men den har liksom inte full funktionalitet idag och inget underhåll. Och det är sådana saker som man reagerar på väldigt kraftigt från lärarhåll. Alltså man irriterar sig på det. Man vill inte lägga en massa tid på någonting som man inte vet kommer finnas nästa gång man har den här kursen eller den här tidsperioden.
Och ska vi ha så att säga korta projekt så är det superviktigt att vi som museer sänder ut signaler om att det här är ett kortsiktigt projekt. Så man inte lovar saker som man sen faktiskt inte kan infria. Så vill vi bibehålla vår legitimitet så kräver det att vi har ett långsiktigt tänkande när vi planterar digitala lösningar och digitala resurser på nätet. En annan sak som dök upp som vi nog inte hade riktigt var förberedda på var att lärare lever ju idag i en väldigt juridiskt reglerad värld. Skolans värld är juridiskt reglerad. Och lärare idag är ju mer påpassade juridiskt sett än vad man har varit tidigare, skulle jag våga säga. Och det är någonting som vi ser också när man jobbar med skolledning, som jag gör i den här friskolan jag sitter i också, i styrelsen. Och då är det så att vissa digitala resurser som alla känner till kräver ju licens. Och det där ser lärare och anger lärare som ett hinder av naturliga skäl. För dels kan det kosta pengar som man inte alltid har pengar till. Alla har inte råd med NI exempelvis. Jag vet själv att när vi jobbade med skolor i Motala med det här Broar till historien, så var just licensfrågorna väldigt avgörande liksom, för vad man kunde göra och inte göra. Så, och sen kan man också lägga till att en del lärare är ju också lite frivola när det gäller hur man använder olika digitala resurser. Det har inte med sånt ofta som har med museer att göra, utan snarare att man använder sitt privata Netflix-konto för att visa historisk film och sådana saker. Medan andra håller sig borta från det där helt och hållet. GDPR är ju någonting som man också dyker upp flera gånger. Och dels handlar det ju om, och det här har jag inte riktigt fått svar på, så det här kommer jag behöva efterforska sen. Alltså, om det faktiskt är så att lärare överhuvudtaget får uppmana elever att registrera konton på egen hand med tanke på just GDPR. För då hamnar man ju, så att säga, lämnar du in personuppgifter där, så kan man ju då hamna i någon slags, eller då hamnar du ju i en databas egentligen. Så det där upplevde man som ett problem, så att man håller sig borta oftast från tjänster som har någon form av inlogg. Och den här Broar till historien som jag pratade om alldeles nyss, den hade ett inlogg och där skulle du gå in och registrera dig. Så att, så här retrospektivt kan man väl säga att det skulle vi hållit oss borta från. Men det fanns fler problem med den sidan. Men det var ett sånt kanske då. En annan sak har ju det här med vad man kan kräva av eleverna. Idag jobbar vi en del med utgångspunkten att alla har tillgång till mobiler. Och nästan alla har ju det. Men så finns ju de där nästan, de som inte har mobiler. Och här var en diskussion kring alltså om de överhuvudtaget får uppmana elever till att använda sina mobiltelefoner. Om det på något sätt är avgörande för att man ska klara undervisningen. Jag tycker det var intressant att ta med här. Jag kan inte riktigt säga vad det har för aspekter för vår del. Men vi vet att många lärare ändå gör det här. Och att elever utgår ifrån sina mobiler i undervisningen. Så om man då ska liksom sammanfatta det här på något sätt. Och se några liksom, börja skönja några slags några linjer i det här. Så kan man väl säga att det låter just ana att museer behöver liksom vara lätt att hitta vid en sökning på webben. Och det kan ju tyckas självklart. Ändå så gör vi material idag som inte är lätt att hitta. Jag var inne på en av de här större sajterna som då jobbar med ett immersivt material. Jag kunde inte hitta just den funktionen om den inte var tillfälligt bortplockad. Den digitala hållbarheten, alltså det här att inte liksom kicka upp en massa bollar i luften som vi sen plockar ner omedelbart, som inte har en längre hållbarhet. Det är jätteviktigt att tänka på det. Det ska bygga på en god kunskap om skolans styrdokument och didaktik. Det är kanske den viktigaste delen i det. Och man ser att många av dem som det verkar som att de som vi har studerat, de lärare som vi har liksom jobbat tillsammans med, att de trycker ju väldigt mycket på att det här har varit sajter där man
där det finns de som lyckas är de som har haft lärare inblandade väldigt tidigt i processen och helst genom hela processen. Så har man inte det så kräver det också att man har att man själv har en god kunskap om skolans styrdokument och skolans didaktik på olika sätt. Då. För att hitta styrkor som vi kan liksom bidra med på olika sätt. Kanske ska man fundera över att undvika licenser och konton. För att det verkar begränsande på olika sätt. Och det här sista punkten då, för att sammanfatta, är ju lite inom parentes då när det gäller mobiltelefoner. Men vi behöver ju på något sätt vara anpassade för olika format eftersom det lärare jobbar liksom så. På det sättet man använder datorer, man använder surfplattor och man använder mobiltelefoner. Ja. Även om man då som sagt var tveksamt om man kan kräva att eleverna har egna mobiltelefoner eller om det är skolan som ska tillhandahålla det. Men det kanske inte är vårt problem, det kan vi ju fundera över. Kanske skolans problem. Ja, jag tror jag stannar där. Tack för att ni har lyssnat.